Nej, hon ska ramla. Hon ska ramla. Mm. Nej, Emil. Emil. Mela. Vad är det? Rina, några kan. Jonina. Är det så Jonina några kan? Rina. Jonina. Rina, några kan. Är det så? Ronina. Ronina. Hej, jag var kokande. Vi har vunnit. Alla leker tillsammans. Alla är så grossa. Ja, så kan man också göra. Men inte i ögonen eller allt. Hej, Anna, hey. Anna, ge, give me. Femege. Fekelo. Fekal nu är du. Fekale.